God morgon! Välkomna ut i landet. Det är lördag morgon, Skillnadens trädgård. Och jag har en Sara-stund. Jag brukar gå upp väldigt tidigt på morgnar när det tillåts och gå ut och jobba i min trädgård. Då är det lugnt och skönt och tyst och man hinner att få undan en hel del. Och jag har tidigare den här morgonen skördat körsbär, det såg du i förra veckans video. Och idag tänkte jag att jag skulle förbereda en ny rad i det här kvarteret där jag sitter och kanske också rensa lite. Men framför allt visa lite, för att det här kvarteret tycker jag är lite speciellt. Jag har ju under några år när jag har jobbat mycket med Handelsträdgården, som jag också driver, behövt tagga ner lite arbetet här i min egen trädgård. Och framförallt så har väl estetiken påverkats en del. Jag har ju fortfarande odlat så ohyggliga mängder med grönsaker. Och just i år och förra året, slutet av förra året, så inledde jag ett arbete med att lite grann återta köksträdgården. Rensa upp och liksom, ja men, få ordning helt enkelt. Köksträdgården har ju odlat sedan 2011. Och det har gått svinbra, men saker och ting växer igen och naturen återtar de områden som naturen får lov till. Och det gör att man behöver liksom ligga i lite grann. Så i den fasen är jag just nu. Och vi har i flera videor varit i kvarteret som är bakom mig. Och där har jag ju verkligen gjort ett jätteuppryck under året. Eftersom vi också fotograferar och skriver en bok om det området. Men sen har jag ju en massa sidoprojekt också. Och det här är mittenkvarteret. Och det är ett kvarter som jag har jobbat parallellt med under hela året kan man säga. Och jag är jättenöjd med hur det ser ut och växer här. För att för bara några månader sedan så såg nämligen hela det här området ut som det gör i den sista lilla rensan där jag ännu inte har lagt min hand vid. Kom ska ni få se. Det som du ser nu framför mig, det här omöjliga ogräshavet, så såg hela den här platsen bakom mig ut för några månader sedan. Och sen har jag väldigt, väldigt strukturerat när tid funnits utan att hetsa eller stressa eller liksom känna att jag inte vill eller klarar av det. Jobbat mig igenom den här platsen rad för rad. Och sen fyllt upp dem med de planter som jag har. Och jag har också odlat den här platsen lite annorlunda än jag brukar. Just för att kunna sätta ut någonting snabbt. Och inte behöva liksom göra ett stort och väldigt arbete med hela odlingsplatsen på en och samma gång. Och det är lite kul att visa det här tycker jag. Hur det blir och hur det kan se ut. Så jag började helt enkelt i den bortre delen där det växer en spetskål. Och då har jag jobbat mig igenom liksom rad för rad från den sidan och grävt eller grepat igenom hela odlingsplatsen bort till den sidan och jobbat strukturerat i sjok kan man säga, som har varit liksom drygt ett spadtag brett. Och sen har jag gjort så mycket som krävs för att kunna få ner en rad med grönsaker. Och sen har jag dragit upp en fåra i jorden när den är klar. Jag har gödslat med pelleterat hönsgödsel. Eftersom ytan verkligen behöver gödslas upp. För jag odlade inte korrekt här liksom förra året. Och sen har jag satt ner mina växter i den raden. Och sen har jag jobbat mig vidare till nästa rad. Och just nu så växer här då en jädra massa grönsaker. Som vi skördar av. Vi är ju självförsörjande på grönsaker. Och då har jag kronärtskockor. Och tomat i den allra bortersta raden. Sen växer det spetskål, en sen sort som heter Filderkraut. Som ger väldigt, väldigt spetsiga och höga spetskålshuvuden. Sen har vi purjolök och rotselleri. En rad med sallat, en rad med paprika och en rad med... vad heter det nu då? Oregano. Och sen är det en rad med kålrabbi och fänkål. En rad med blandade kålsorter. Det är romanesco som är en... det ser ut som en grön, väldigt spejsad blomkål som ger enormt stora huvuden som kan väga 2 kilo.
Och så är det också savojkål. Och sen har jag gul lök. Jag har en rad med märgärtor som har vuxit jättedåligt. Och den ska jag ta bort nu och sätta ner något annat. Och sen har jag en rad med tomat. Och nu är vi i juli. Och vad händer i juli? Nu börjar vi så nya saker som kommer att ge skörd sensommar, höst och till och med vinter. Och då vill man ju ha plats till det. Så nu ska jag fortsätta helt enkelt. Och gräva en rad till har jag tänkt. Och då ska ni få följa med och se hur det ser ut. Och förhoppningsvis få lite inspiration till era ogräsdrabbade områden. En sak som jag gärna vill nämna innan jag sätter igång det är att förra hösten, va? Då var vi och jobbade i det kvarteret som är alldeles framför det röda lilla växthuset. Och det området var ju precis samma liksom status som det här. Igenvuxet. Det var dock medvetet eftersom vi hade en unghund slash hundvalp som bestämde sig för att rulla sig i allting som jag försökte odla där. Så det bara fick vila det året. Men där har jag gjort jättefint och det växer kanonfina grejer nu. Så att det är verkligen väl värt arbetet. Så nu bara att hämta en grep och hugga i. Alltså det är ju tråkigt när man sätter igång och jobbar och det ser ut så här. Jag kan inte annat än att säga det. Och mitt bästa trix då, det är att precis bara lära sig att se den plats som man jobbar med nu. Jag tänker inte ens på den där platsen eller att det ska bli färdigt. Jag bara tänker på att innan jag går in och äter frukost så är det rimligt att tänka att jag blir färdig med den här raden. Och det är görbart. Stoppa ner grepen, hysta upp, stoppa ner grepen, hysta upp, huka sig. Och sen bara ta bort ogräset från just precis den här platsen. Det är lite liksom som på promenaden när man är höggravid. Ett steg i taget, snart framme. Nu behöver man kanske inte vara höggravid för att känna heller, men det var det närmaste jag kom på. Jag har ju odlat här förut, så min jord är ju väldigt, väldigt lucker under allt det här ogräset. Så här handlar det bara om liksom det är som en kamp mellan mig och naturen just nu innan jag har fått ordning på det. Att nu är det jag som ska bossa här. Det är inte tistlarna. Nu ska jag trötta ut dem. På ett sätt hade det varit mer bekymmersamt om ingenting hade vuxit i den här jorden. Men det att det växer så bra är ju också ett fint betyg på något sätt. Vad gör man med det här ogräset? Och jag har en liten ogrässtrategi som innebär att jag helst vill ta vara på detta. Och se det som en resurs istället för att bara liksom åka med det till tippen. Jag har jättesvårt för det av någon anledning. Så att jag har en presenning någonstans. Jag behöver inte hämta den nu, det är lättare för mig att hämta några nya tunnor. Och jag lägger den presenningen på en planplats och dumpar helt enkelt ogräset där, sprider ut det. Och sen låter jag det ligga där och torka. Och när det har torkat upp så lägger jag det i en sån här odlingslåda. Så att alla de här lådorna är fyllda faktiskt med sånt här trädgårdsskräp. Och sen lägga tidningar, kartong ovanpå och fräsch jord på toppen. Och då komposteras ogräset. Och när det har torkat upp ordentligt så är det inte så liksom invasivt med rötterna. Det har ju dött då. Så jag ställer undan det här för nu. Så blir det en resurs sen.
Så det här är så görbart. Och jag älskar det här sättet liksom att tackla saker som är, inte en motgång så, men det är ju inte roligt att stå med en trädgård som har vuxit igen. Men just det här att se det som att nu är det bara den här plätten. Ös på med den. Och när man har gjort en sån här rad och ser hur fint det blir, då blir man ju också jättepeppad att göra resten. Och då brukar jag dela upp det så jag tänker så här, okej. Om man gör en sån här rad, låt säga att man lyckas med det varannan dag nu om jag bestämmer mig för att lägga min utra här. Då tar det en vecka så är jag färdig med liksom hela den plätten. Det är ju ingenting. Lite så tänker jag att man kanske får överlag tänka med sin odling också. Att för många av oss som odlas lite större ytor så är det kanske inte realistiskt att tänka att allt vid en och samma tidpunkt ska vara helt färdigt och tipptopp och fint. Framförallt inte om man också nästan fulltidsjobbar och man har stor familj och vill vara en hyfsat trevlig partner. Då kanske man bara får hugga i sig att det blir lite så här emellanåt. Och så får man se vad man har och får istället. Vad får jag från den här ytan? Ja, men just nu så har jag till exempel jättemycket kålrabbis. Och det är en sån glädje, för jag har ett barn som är jätteförtjust i kålrabbi. Så när han säger så här, har vi någon kålrabbi som vi kan äta till maten idag? Ja, men går du ut och kikar, så går vi tillsammans och så bara poff. Då blir man ju också motiverad av att rensa lite vidare. Här har jag faktiskt rensat en gång innan. Men sen blev jag inte klar med de bortre delarna. Så då blev det inte att jag satte ut någonting här. Här är ju jättelätt att bara vända på eländet. Och plocka bort tistlar. De allra första åren i min odling. Eller vad ska det vara? Första tio kanske. Då hade jag inga tistlar. Jag vet inte riktigt hur det kom sig att det blev så mycket tistlar. Men jag tänker att nu i mitt lite mer vuxna liv, mitt medelåldersliv, så ska jag ha som ett mission att bekämpa de här tistlarna. Så det känns jättehärligt att gräva bort dem. Och de låter jag precis som andra ogräs liksom torka upp och bli till grund i de här kompostlådorna och så. En del av er som kommenterar i sociala medier när ni ser mig gräva eller göra saker i trädgården. Ni säger, åh, du är så stark och uthållig och sådär. Det är jag egentligen inte. Jag tycker det är jättejobbigt att hålla på med det här. Det är väldigt tillfredsställande ju. Men det är ju fysiskt liksom tungt. Och jag skulle inte hålla på, om jag inte måste, skulle jag inte hålla på en hel dag frivilligt med det, utan jag vill ju göra andra saker i min odling. Men just det här att se det som en begränsat projekt nu. Nu gör jag precis bara den här plätten och det kanske tar 20 minuter eller vad det kan ha tänkt ta. Då är det ju liksom görbart. Och så får man sätta sig och läsa en stund sen.
var det. Så himla härligt det känns. Så nu är jag förberett. Och ikväll när jag går ut, det tar ju inte lång tid, så är det bara att drämma ner det här pelleterade hönsgödslet eller lite kissvatten i den här rännan. Och sen sätta ut lite växter. Och jag vet inte exakt än vad jag ska sätta. Men som regel här i den här platsen, eftersom det är så mycket ogräs och en del sniglar som jag bekämpar med framgång, så vill jag inte direkt så någonting. Och sen är det liksom klart. Och efter detta har jag 3, alternativt 4 såna här vändor att gräva. Och det hinner jag ju inom några dagar. Så det känns jättehärligt. Så jag hoppas att se den här platsen och också min oro inför ogräset. Jag hoppas att det kan vara inspiration till er som står inför liknande. Så här är det ju att odla. Och det är inte bara de prydliga, snygga trädgårdarna som syns i sociala medier som är liksom eftersträvansvärda, utan också den mångfald och det fina som en sån här plats tillför i odlingen. Ikväll ska jag gå ut och rensa mellan raderna och då kommer det bli så fint. Kanske blir sista gången som jag hinner rensa innan grönsakerna blivit så stora så att jag faktiskt kommer emellan. Och till kvällsmat idag så ska jag bjuda familjen på en kålrabbi. Och som avslutning så passar det ju jättefint att plocka fram sekatören och bjuda er på den skörden också. Tack för att ni har tittat idag. Tack för att ni följer Skillnadens trädgård i sociala medier. Glöm inte att läsa på min blogg om det är någonting särskilt som du undrar över, om specifika grönsaker eller metoder eller någonting annat. www.sarabackmo.se. Hej så länge!